I stadsdelen Rosengård i Malmö var det ovanligt våldsamt natten till idag. Startskottet kom då polisen bommade igen en källarlokal som tidigare använts som moské. Nattens oroligheter är resultatet av en upptrappad konflikt. Islamisk kulturförening har tvingats lämna sina lokaler sedan fastighetsägaren sagt upp dem. Men ett antal ungdomar har vägrat att acceptera det och ockuperade lokalen i måndags. Polisen kom och körde ut dem och igår sattes container framför lokalerna för att förhindra tillträde. Och detta medförde då under kvällen och som sen eskalerade framåt natten med anlagda bränder, skadegörelse och i samband med att räddningstjänsten skulle gå in och släcka dessa bränder så blev de attackerade. De fick biträde av polis, polis blev attackerade så att så har det eskalerat under hela natten. De lovade oss att de skulle ha ett dialog med oss, de skulle hjälpa oss att öppna det här. Men sen plötsligt, man ser bara tre stora traktorer kommer och sätter containern framför lokalen. Så då blev vi riktigt arga och då började vi smälla fyrverkare mot polisen. Men det finns vittnesuppgifter som säger att ni gick väldigt hårt fram med batonger mot barn och så vidare. Det är ingenting vi kan bekräfta, men jag kan förstå människors uppfattning att det kan se våldsamt ut och så vidare. Vi vill inte bemöta de här uppgifterna. Vi vill först kontrollera vad som är gjort och inte gjort, för att det förekommer väldigt mycket uppgifter som vid kontroll visar sig inte ha bäring på riktigheten. Bråket höll på under större delen av natten och det stötte till folk utifrån. 17 personer omhändertogs och en greps för försök till medhjälp till misshandel. Det är människor som inte bor på herrgården och det är människor som har varit i kontakt med polisen tidigare. I vilka sammanhang? Andra samhällsmanifestationer eller vad man nu ska kalla det för så att säga. Någon form av protester mot någonting. Exempel? Ja, vi kan ha pälsdjurshandeln till exempel. Vi har haft i vissa fotbollssammanhang och andra.